Ja, pappa vet inte hur man gör. Jo, kanske nu. Mamma, vi ska äta Kina mat och vi ska inte äta snorbusa som du säger. Förstår du det, mamma? Mamma, vi ska äta bajskorvar. Nej! Ska vi spela in det samtidigt då? Eller tillsammans med det? Ska vi säga pappa, vi vill ha korv och strips och så, vi älskar dig. Ska vi säga det?